Vad heter du? Kristoffer Brunnman. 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 Brunn. Det står faktiskt. Det står Brunnman. Men det är gott. Okej. När man har suttit en hel dag och folk har kommit och folk har gått, då kan det hända att man blir lite trött. Tappa lite koncentration. Nej, vi skrattar inte åt Brunnman. Alltså. Hur gammal är du? Jag tror herr Brunn tyckte det var jättejobbigt att vi skrattade just då. Vi var lite oproffsiga, vi satt och skrattade. Och jag kunde inte hålla tillbaka garvet, inte Laila heller, inte Anders. Vad ska du spela för någonting? Paolo Nutini med Last Request. Kör igång. Okej. Okay. Nej, det här håller ju inte. Vi får ge juryn en paus. Och som ni säkert redan räknat ut så blev det ingen guldbiljett för Kristoffer Brunnman. När juryn väl samlat sig så släpper vi in de sista på årets turné.